Och nu har vi kommit till avslutningen. Och där är det så. Vi har ju haft en hel del politiker här. Och politiken är ju viktig. Det förstår man också på rapporterna från våra nordiska vänner. Politiken ger faktiskt förutsättningar. Man kan tycka vad man vill om det, men det måste upp på den banan. Och de sista 2-3 minuterna, Jan Emanuel, du är riksdagsledamot för Socialdemokraterna. Jag ska fråga dig, du har ju brukarföreningens fråga här. Är de politiska idéerna och signalerna viktigare än att rädda liv? Man kan ju ställa frågan på ett annorlunda sätt, tycker jag också. Kan inte de politiska signalerna bli att rädda liv? Är det viktigaste? Ser du några sådana tendenser på gång, eller? Är det andra hållet som går att ta? Jag tror att det är en resa som man gör. Och det är en resa som både vi där har gått igenom och som jag också har gått igenom. För knappt 15 år sedan stod jag runt i Europa och debatterade för Hasselas räkning. Och var våldsamt arg på alla de länder som hade sprutbytesprogram till exempel. Och använde just de vulgära argumenten som jag själv får i ansiktet när jag numera argumenterar för ett sprutbytesprogram. Jag skrattade på lunchen och tog upp ett exempel just från debatten kring sprutbytesprogrammet. Där man ungefär säger så här, att om det finns fria sprutor och sprutorna kommer ut på gatan och någon springer på en... Säg min son springer på en oöppnad spruta och bara: "Åh, en ren kanyl! Jävlar, nu ska jag börja punda, äntligen!" Och jag tror inte att riktigt att det funkar så. Jag tror inte att det är så pass enkelt. När man kommer in på de politiska idéerna och de politiska visionerna, så har vi pratat mycket om visionen om det narkotikafria samhället, och självklart ska vi ha visioner. Men vi måste ju också tänka, hur ska vi nå fram till ett samhälle som inte direkt förtrycker folk? Man pratar om att det är mycket individens problem. Man måste gå in i individen och undersöka vad är det som felar och vad kan vi göra. Det vi måste föra tillbaka diskussionen kring, det är att det är ett strukturellt problem. När man nu kommer fram till, genom undersökningar, att det är en speciell grupp det här. Alla blir inte knarkare. Det slår inte blint över alla samhällsskikt, och det är inte socialgrupp 1-4 och det är precis lika jämnt fördelat. Utan det är grupper i samhället, vissa förorter som drabbas. Det är när man ser att nu så har fler och fler invandrare blivit missbrukare. Är det för att de har mörkt hår, eller att det är just av den här kulturen som gör att de är lätt mer mottagliga för att bli pundare? Eller är det så pass enkelt att det slår ganska krasst mot en viss klass? De mest marginaliserade med ett politiskt språk, underklassen. Den diskussionen måste vi ha in. Men om man tillbaka till grundfrågan. Alltså, var är vi på väg någonstans? Hur kommer det politiska klimatet vara? Ja, det är lite beroende på först självklart vilka som styr, men också hur modiga kan vi vara? Vågar vi ta den politiska striden? För det är inte kul att bli hånad. Det är inte kul att vara den. Man tror sig någon form av spjutspets och springer fram och säger att nej, men det är klart att vi ska ha det här. Man kan inte bara säga att det man kallar injektionsrum eller vad det är, att det är en galen idé. Man måste kunna säga att just nu så kanske vi ska vinna striden om sprutbytesprogrammet. Just nu så måste vi kanske se till så att det blir en rättighet att faktiskt få vård för sin sjukdom, vilket inte är just nu. Det är inte jämlikt på något sätt. De rättigheterna som alla har, de rättigheterna får inte alla. Men att våga ta den politiska striden någonstans och våga säga just att nej, det är ingen oviktig diskussion om vi kanske i framtiden behöver ha just injektionsrum. När vi pratar om substitutionsbehandling så är det fortfarande det en helt potatis. Alltså när jag pratar med socialsekreterare runt om i landet och jag föreslår substitutionsbehandling, så är det många som fortfarande ryggar tillbaka. När jag föreslår Ritalin till ADHD-killar så bara, men det är inte ett centralstimulans, säger det. Alltså, man måste någonstans komma bortom det ideologiska gammeldagsa tänket, det som har varit regerande i typ 30 år i svensk narkotikapolitik, men där vi också ser att gång efter annan så går det här tänket in i väggen.
Man ser att det här är en dålig idé och ändå så fortsätter man att använda saker. Och där någonstans måste man våga sätta ner foten och säga att vi måste in i någonting nytt. Och där tror jag just harm reduction. Det är så, för mig tokläbbigt att säga att ja, harm reduction. För det är det som jag har haft som så här politisk motpol i hela mitt liv. Och ondskan själv liksom. Och sen när man sprang in i både forskning och när man ser hur funkar det egentligen. Så ja, det är ju faktiskt det vi behöver mer av. Där skulle ni applådera. Ja, det ligger nog mycket i som Mika Salminen sa, att göra ett eget begrepp, ett eget uttryck för vad man faktiskt gör, som passar det egna kynnet. Alltså att, som man kan säga, att det här är vårt eget. Jag vet ju när det var som hetast det här att man skulle få välja skolor och barnomsorg och fotvård och sånt där. Det kallas ju för kundval, och framförallt moderater då. Och det hade ju många socialdemokrater svårt att säga, så då blev det istället brukarens eget val. Jag var uppe i Umeå och träffade kommunalrådet där, det är en stor stad och det är helt fritt, men det är brukarens eget val, ett eget uttryck. Jag tror det ligger väldigt mycket i det, som du säger också. Ni ska mejla till brukarföreningen, och det står på programmen här vilken mejladress man ska använda. Ja, det går bra att mejla på den. Ja. Och anmäla intresse för att få de bilder och det som har använts här idag, alltså den dokumentationen, så kommer brukarföreningen se till att ni får det. Och med de orden så tackar alla medverkande. Jag tackar alla som har varit med under den hela fullmatade dagen, och framförallt brukarföreningen. Ha en bra dag. Ta hand om er.